Enligt tradition ställde Helsingborgs stad ut en julgran i Mörarp. Men redan efter några dagar var den borta. Vi hörde efter med Mörarpsborna vart de tror att den kan ha tagit vägen. Det finns i alla fall gott om i skogen får jag hoppas. Ja, jag vet inte vad som har hänt. Men jag vet inte riktigt vad som hände. Nej. Men var den har blivit av, det vet jag inte. Vad tror du att den har blivit av? Den har blivit förstörd. Här i Mörarp brukar det stå en jättestor julgran. Men nu är den borta. Den försvann ifrån byn och folk undrar var har den tagit vägen. Vi ringde upp stadsbyggnadsförvaltningen i Helsingborg som berättade att granen har blivit borttagen härifrån på grund av vandalism. Ständigt och konstant förstör någon julbelysningen och det kostar kommunen alldeles för mycket pengar att lagra det hela tiden. Och därför valde man att plocka bort granen helt. Så nu är det tomt här på platsen för att några få förstör för andra. Ja, det kan jag tänka mig för här. Det är mycket bus överallt. Det är ju inte bra det, men det är ju sånt som händer. Det drabbar så många som tycker det är trevligt att ha och det lyser upp. Även den stora granen på Gea torg inne i Helsingborg har tagit stryk. Den förlorade toppen i stormen. Där har Peab plankat toppen och enligt dem lagat den på ett säkert sätt eftersom det är svårt att få tag i en ny stor gran. Mörarpsborna vi talade med hade hoppats att få ha sin gran kvar. Ja, men om det händer inne i Helsingborg sätter de upp nytt. Varför kan de inte göra det här då?